Hej Brita! Hej, hej! Hej, vart är vi någonstans? Här i Sparkerskolan. Ja, vad har vi gjort här då? Jag ska göra praktik. Ja, vad roligt. Jag är jättemycket. Jag är glad. Vad sa du? Jag är jättemycket glad för att vi ska starta här. Ja, när börjar du då? Nästa måndag. Ja, kul. Okej, hej då!